i klassens julkalender. Den är aldrig någonsin likadan. Här finns rätt av tomtebruset och det barrigaste suset från den svenska skogens högsta gran. Allt kan hända och det händer här i klassens julkalender. Koka korv och käka knaperknäck. Klappa dina julklappshänder här i klassens julkalender. I ett hörn står tomtens stora säck. Allt kan hända och det händer här i klassens julkalender. Den är aldrig någonsin likadan. Här finns rätta tomtebruset och det barrigaste suset från den svenska skogens högsta gran.